Väggspelet är utmärkt, det är öppet läge där. Ja, det är mål. Sverige gör nästa mål också i matchen. Niederbach 4-1. Vilket byte de gör. Vilket byte de gör. Och Theodor Niederbach kan titulera sig målskytt i JVM-sammanhang. Ja, det kanske är Sveriges bästa byte i hela matchen. Och jag pratade om att forechecken var synkad. Det vill säga att andra forward är där med understöd och tredje tar hem. Det är precis det som leder upp till det här anfallet för Sverige. Hårt arbete, det är trötta tjeckiska spelare, aktiv back. Det här är många saker att gilla i det här powerplayet. Eller powerplayet säger jag. I det här bytet. Bra av Broberg också. Och lämna sin backposition. Niederbach. Det är belönad med målet också. Ja, bra rörelsemönster i detta byte. Precis så här ska Sverige...